Det här var inte ens äckligt. Det här var inte ens äckligt. Hej, välkomna tillbaka till Mix. Idag gör vi en ny video. Ja, vi ska få in på Omegle och så ska vi låta folk snurra på vårt lyckohjul. Ni kanske undrar vad det handlar om det här lite. Men vi ska lägga en dryck basically på äckliga och goda föremål. Tjena. Ja, men får jag en minut av dig i livet? Ja. Okej, så här är det. Den siffran du landar på får du välja vem som ska vara i den drycken. Sen kommer jag snurra en gång till och så får du välja den andra produkten bara ska komma till mig eller till han igen, förstår du? Ja. Enkla regler. Yes, jag snurrar. Åtta. Nej, du kommer på, så kommer på så blir det den produkten. Ja, det blir en åtta. Ja, det blir en åtta. Men det betyder att jag ska ha ett ägg med dryck. Inte du. Någon av oss. Du väljer oss, en av oss två. Någon av oss, vilken av oss? Jag väljer. Ja. Du får välja. Ja, han som håller ägget. Okej. Okay. Okej, okay, yes. Och så kommer det komma... Fear! Så kommer det komma... Får du komma en ny gång? Ja, en gång till. Okej. Okay. Vem ska ha vit choklad? Han. Jag. Okej. Okay. Ja. Tack. Är det okej om du är med på vår video? YouTube-kanal? Ja, ja. Thank you. Thank you. Jag kommer upp. Vi heter. Vad heter kanalen? Vi är Mix. Kommer hitta kanalen där som för det, man hittar inte när man skriver Mix. Hallå. Tjena. Tjena. Du, kan vi få ta 2 minuter av ditt liv alltså? Så här är det. Jag kommer göra enkla regler för dig. Vi kommer snurra hjulet och den siffran det landar på, så vi har 2 siffror som är borta nu. Men den siffran det landar på, så får du välja en av oss två som ska lägga i drycken vår och sen ska vi mixa den. Sorry. Och det handlar om nummer, vad ska du ändra då? När det kommer till den nummer som det kommer till, får du välja, endera är det mig du ska säga att jag ska ta i min dryck, eller min polare som ska ha den. Förstår du? Okej. Okay. Mm. Yes, toppen! Okej. Okay. Vem vill du att ska mixa ett äpple i sin dryck? Vad var ni i er dryck? Men var ni nu? Va? Var ni nu i er dryck nu? Alltså så här. Vi kommer mixa den slutliga videon. Vi lagar en YouTube-video. Så vi kommer. Har ni en YouTube-video? Aha, okej. Okay. Ja, så vi kommer om du sen när vi kommer säga alltså det här vår kanal heter alltså Mix, men du måste söka på VR Mix eller missa mikrofoner som vår låsa här, så kommer du hitta den, så kommer du få se det sen. Okej, okay, vänta, kan jag få en YouTube-kanal? Ja, jag kan skriva så här. Ja, topp. Hallå. Hallå. Hallå, okej. Okay. Ni har så här, den lyckodag idag, så ni vet. Vi ska laga äckliga drycker. Den här. Vem ska lägga balsamvinäger i sin dryck? Du som håller i. Aha, tack. Det var snällt. Ja. Tack. Vem ska lägga Janssonfilé? Aj, han andra. Okej. Okay. Thank you. Nu är jag glad att jag slapp de Janssonfiléerna, herregud. Usch. Oh. Hello, man. Hello, wait, 1 minute. Hello, yeah, sure, what's up? What's up? We wanna Did make, you have like, we're gonna make some drink, and the easy rules, is gonna come out of one number, and you're gonna pick the person who gonna take that, some product. Sure, yeah. You understand? Yes. Yes, okay. Okay. Good. Let's Thanks. Spin the wheel. Seven. Who do you want to take? Senap. That's a mustard, right? Yeah, that's mustard. This is mustard. Uh-huh. Who do you want to have mustard in a drink? Who wants to drink yeah. mustard? You, the one that is holding a mustard. Okay. Good. Yes. One more time. Good, no? Yes, one more time. Yes, one more. Who do you want to have ice cream in their drink? What sort of ice cream is it? Ice cream. Ice cream. Yeah, but what flavor? Vanilla. Vanilla.
So if you have mastered the second guy, we'll have an ice cream, yeah, the second guy. So the one that is sitting on the chair, yeah, you. Me? You. Yeah, thank you. 2 hours later. Och nu kommer vi på ner, jag ska så och mixa allting som vi ska göra och sen... I Sverige, svenskarna med. Ja, förlåt. Kanske vi ska berätta vad vi fick för något annars. Ja, jag kan ju säga faktiskt. Förstås, jag tänkte visa den. Alltså, jag tänkte visa den. Mina grejer. Mina saker. Alltså. Det här är Sveriges fängskanalis. Men ja. Jag fick... Janssons filé. Ja, Janssons filéer. Alltså, namn av Janssons frestelse. Alltså, jag avskyr det här. Men sen, inte så stor grej egentligen, och ett äpple, och sen där ner, alltså nu får jag på riksvenska igen, alltså. Och där ner har vi glass. Glass, så, och så är det Jakobs tur. Ja, jag ska alltså lägga ett rå ägg, det kommer vara vidrigast tror jag. Sen ska jag lägga senap, och inte nog med att det skulle kunna vara vanlig, men jag valde ju faktiskt... Dijon-senap som är extra stark, så nam-nam. Nå, det här var ju helt okej. Saft. Och sån... Balsam-vinäger. Eller balsamico heter det väl egentligen, men... Jag fattar inte varför det är balsam. Jag tänkte som shampoo. Du tänkte på shampoo. Shampoo, nej. Mm. Men i alla fall, får vi ner. Topp, vi får ner. Med där. Ja, och... Jag fick ju inte några vätskor på droppet, så jag tror jag kommer använda lite utan att ta fram choklad. Jag tror jag lägger inte allt för jag tänker heta vits. Så jag lägger lite av choklad. Jag tror jag använder det här. Så. Jag tar en annan som inte jag tycker om alls. Det här är en av de äckliga sakerna som finns. Jag fattar det normalt. Du sa att du fick inte något vätskebaserat eller vad du sa. Så du ska vara glad då för att det finns ju saft i min någonting. Oh! Andreas! Ja, jag vet. Ursäkta, vi ska nog göra mina. Och som sagt så glömde vi bort att det fanns en vätska det här. Så vi kan lägga det här skiten. Vad fy... Ja, jag hatar på riktigt det här. Alltså, vem äter det här? Jag tycker nog en gott på smörgås. Nej. Det finns inga vidare än det här. Alltså, här, det här är som... Alltså, fy, jag tycker inte om det här på riktigt. Jag tycker inte om det här. Normal människa äter inte det. Det är grymt om jag lägger det här. Alltså ska vi lägga hela allting ihop? Ja. Alltså jag är ju bortkast egentligen för jag vet inte vad kan man göra. En filé, lägg en filé. Ja. Då heter saften. Saften, men bara det här, vi kan inte använda den här till sån så jag tänker ihop. Jo, men någon har ett infomilkan detta. Ja, det får nog massor god att äta det här. Men lägg på en shit, samma får fatt i det allting. Jag hoppar det. Let's go, man. Äckligast produkt jag någon gång kommer typ. Jag har aldrig tyckt om det, jag kommer aldrig tycka om det, men vi kör bara på det. Oj, oj, oj. Kommer det något där? Jag vill avsky, alltså det finns det värre. Och det här som är... Jag är så glad att jag slappade. Åh, jag är så glad att jag slappade. Okay. Jag har i alla fall bättre produkter i alla fall än på hos som helst, så jag... Åh, oh, säker! Genom att ha bättre produkter med... Äter det fisken? Ja. Åh, fy fan, stinker det verkligen. Jag tycker inte om anchovies. Alltså, jag tänker att händig alla... Vad heter det typ? Så det är... Delikatess. Delikatess. Idag får jag inte säga det shit, men ja, ursäkta språket. Ja, typ så det. Tror jag var väl bra typ. Good. Så det är. Anchovies, ja, här då. Det var inte... Skräckens mardröms
barndomsminne för mig och jag tycker inte om det. Jag kan säga det, jag skulle säga det över min döda själ. Så säger jag, man får inte säga det, det var inte så mycket snällt. Men jag kan säga det i alla fall. Folk som heter här, så är inte klok. Sista grejen. Så, nu testar vi, se om jag får mixa det. För att, och här kommer låta mycket så jag tror inte helt enkelt jag pratar. Och, ja, nej. Vänta va, har jag lagt det? Jo, nog. That's were pretty good. Alltså va? Alltså som snurrar en sån här. Är I'm stupid or stupid? Trio en knapp. Så. Oh my god. Yes, det var min tur då. Så det här, jag börjar med att knäcka i ett ägg. Ja. Next up, saft. Det är väl en vanlig jordgubbssaft eller något. Vanligast. Det här är ju som det är Dijon-senap. Jag vet inte om jag direkt någon gång har tyckt om det. Det passar bra i såser och sånt. Så hade vi det här då. Mörk balsam vinägersås. Och tack för den här videon. Och vi får hoppas en god lycka. Vem av oss som dricker, jag tänker. Ja, skål! Skål för oss. Skål. Åh! Åh fy fan, jag tänkte spy upp i det. Rakt då. Jag smörjer nog. Vi switchar. Nej, men vi gör det inte, vi gör satan inte. Ja, vet du vad, vi gör det, vi switchar, för jag vill se hur det smakar. Good luck, and have some fun. Det här var inte ens äckligt. Det här var inte ens äckligt. Ja, det var inte ens... Det här var inte ens äckligt! Oh.